Markus Fiedler och jag var med förra året och i år. Det är ju väldigt utvecklande för presentationstekniken. Så man lär sig ju att komma till punkt och pricka ganska snabbt och sen förmedla sitt budskap så att verkligen alla förhoppningsvis förstår. För att just utveckla att kunna nå den stora publiken och prata om sin forskning på ett begripligt sätt.